idag är jag på mitt jobb och det är Louise. Nu får ni äntligen se henne. Hej! Och hon ska hjälpa mig för att jag har fått jättemycket frågor om mitt jobb och det verkar som att ingen fattar riktigt vad jag jobbar. Och jag är inte jättebra på att förklara, men Louise ska hjälpa mig. Jag ska göra mitt bästa. Ja. Förklara. Ja. Okej? Okay. Ja. Så jag ställde typ på frågor på TikTok, eller jag typ ställde så ni skulle fråga saker där på TikTok. Och jag fick faktiskt jättemycket frågor, så vi har tagit ut typ några som vi tyckte var bra. Och du får läsa frågorna. Ja, visst får jag göra det. Ja. Vad är det för jobb? Det är typ det är daglig verksamhet. Och det är för att Elin har gått i särskola. Det är för alla som har funktionsvariationer, vet du? Ja, för att ett riktigt jobb kanske kan vara svårt. Mm, fast precis. Detta är ett riktigt jobb för oss. Ja, det är det ju verkligen, måste jag säga. Mm. För det funkar ju på så sätt att alla som har funktionsvariation jobbar ju på daglig verksamhet. Mm. Och det fungerar som ett vanligt jobb som får ut mest. Och ni är här. Mm. Och vi är här för att stötta er och hjälpa er och så. Var det svar på den frågan? Ja, det tycker jag. Det var ett jättebra svar på den frågan. Vad ska du jobba där för alltid i nästa fråga? Jag vill den för jag tycker inte om när det ändras. Precis. Och Caroline får jobba här hur länge hon vill. För det bestämmer hon själv. Mm. Och för att jag är här på, och på oasen. Precis. Så jag har två jobb. Mm, du är två olika. Mm. Och då kan vi ju hoppa till nästa fråga. Vad får du göra på ditt jobb? Eller dina jobb? Typ här. Så innan så hade vi massa djur här. Men nu är det bara korna. Och nu har Molly kommit hit. Precis. För att det skulle vara hundar. Ska korna inte vara här då? Nej. Men när ska de inte vara här? Vet inte. Ja. Fart. Men. Ja, så är det. Okej. Men innan så var vi med djur. Nu så ska vi typ vara ute och... Vi ska ha ett hunddagis. Och vara med en massa hundar. Och vara med en massa hundar och vara med Molly. Gå ut med henne. Aha, det ska vi göra. Och så ska vi mysa med henne. Och så ska vi göra massa med bränne. Och så ska vi göra massa med plantering. Plantering? Ja, men det kanske inte du tycker roligt. Men vi gör det som... grejen är så här, vi gör ju det som ni vill. Ja. Och om det är någon som tycker det är jätteroligt med plantering så gör vi det. Ja. Eller hur? För att det är ändå en bondgård. Så vi har typ jättemycket saker att göra. Ja, det har man ju alltid när man och traktorerna ska vara kvar. Yeah. Och på oasen där är det mycket att vi pysslar. Och gör typ armband till Funkismello. Eller Funkisfestivalen heter det nu. Mm. Och vi har armband till andra saker också, typ. Och vad gör vi mer? Ljuskopparna och återvinning. Mm. Och lite olika saker gör vi där. Vi har ju massa att göra på oss med, eller hur? Mm. Fast det är lite mer typ inne där. Mm. Här är det mer ute. Ja, vi jobbar ju ute mestadels på den här. Mm. Ja, vad tycker du om dina jobb då? Jättebra! Jag älskar det. Det gör det. Är du säker? Helt säker? Ja, annars ja. Kanske jag inte ens hade kommit hit när jag var sjuk. Vad är det bästa med ditt jobb då? Om vi tar oasen och alla... Eller vilket är bäst? Eller inte vilket är bäst, men vad är det bästa med oasen och vad är det bästa med oss? Här är det att man får vara ute mycket. Mm. Och typ att det är roligt att vara ute, för jag tycker om att vara ute. Mm. På oasen är det väl att vi får pyssla lite. Men det är lite jobbigt för att vi är så många och det är jättelitet när vi är inne. Mm. Det blir det. Mm. Men jag tycker om båda. Mm. Men det funkar ju ändå. Mm. Vi är ju också många, när, till exempel runt lunch, då är vi jättemånga inne. Och då stör vi inte det. Mm. Då har du en massa annat att tänka på. Ja. Men typ, på sen är det ändå jättelitet för vi är jättemånga. Mm, det är ni. Mm. Då ska vi se här. Vad får du för mat på jobbet? Jag har med egen mat. Mm. Eller på oasen äter jag ju tacos. Aha. Varje dag. Aha. Men här har jag med mackor. Ja, du har ju med lite annat än mackor också. Men det är för att Caroline inte vill äta maten som serveras här. Så då får Caroline med sig egen mat.
Ja, för de har typ potatis och sånt här. Ja, och det gillar inte du. Men du kan plocka potatisen, kan du? Eller plocka dalmaskarna heller. Men... ja, men de är mycket mysigare. Är de mysigare? Mm. Hur många är det som jobbar på ditt jobb då? Här till exempel? Många. Jättemånga. Vi är nästan 20 deltagare och 6 personal. Mm. 5 personal. Mm. 5. Mm. Så vi är? Vi är väldigt på Oasen är ni jättemånga och 3 personal. Aha. Kan vi säga då. Mm. Får du lön? Du sa att jag fick. Ja, du får. Är det det pappa får väl? Ja. Pappa får min. För du får ju, du får någonting som heter halvbersättning. Är det habiliteringen? Ja, det är den som betalar ut den till dig. Mm. Och så får du en aktivitetsersättning från Försäkringskassan för att du har en daglig aktivitet. Mm. Och eftersom din pappa är din gode man så får hon ju de pengarna. Mm. Och sen ger han dem till mig. Ja, precis. Hur länge jobbar du per dag? Till jag slutar. Tills du slutar? Ja, du jobbar 4-5 timmar om dagen ungefär. Mm. För du jobbar 10 till 2 här och så 9 till 2 på Asen. Någonting sånt. Ja, något sånt är det. Vem är din favoritpersonal? Du och får jag säga de andra? Ja. Men jag vet inte om jag får säga namnen på Asen. Nej, det vet jag inte. Det kan jag fråga, men Marika vet jag innan. Ja, och sen kan jag inte säga för att jag vet inte om jag får säga de så andra. Så jag är automatiskt favoritpersonal, så du får säga mitt namn. Mm. Men jag tycker typ om alla på Oasen och så. Mm. Och typ några här. Mm. Jättebra. Och då har vi sista frågan som inte har någonting med jobbet att göra. Men varför blurrar du folk i dina videos? Men det har jag ju gjort på jobbet, så det kanske är därför. Men det är för att alla får inte synas. För att när man inte är på ett offentligt ställe, då får ju inte, alltså då måste man fråga alla om de får synas. Därför så har jag gjort det med henne med. För innan så har jag gjort det. Så då har jag känt att det är, jag gillar inte synas. Men nu idag var jag ju så illa tvungen, för annars hade jag fått en bajs emoji över mig hela videon. Det har inte varit jätteroligt. Ja. Eller hur? Ja. Men kände dig rätt. Fast det hade kunnat titta utanför också. Ja, det hade jag ju faktiskt kunnat göra. Men jag tänkte, jag kan väl lika gärna vara med. Svar på frågor. För att de har ändå hört dig och de har sett dina fötter och dina händer. Precis. Så jag tänker, varför inte... Make a big hey. Och Molly får också synas. Mm, precis. Men hon har syns innan. Mm, det har ju gått jättebra. Mm. Eller hur? Ja. Vi fick ju också här frågor som inte hade någonting med jobbet att göra. Så här, gillar du hundar? Ja. Ja. Mm. Älskar du hundar? Ja, jag älskar alla djur. Mm. Även insekter. Ja. Till och med larven. Spindlar och silverfiskar. Ja, och larverna som du tyckte var äckliga. De var jättesöta. De var jätteäckliga. Nej. Var det alla frågor? Ja, det var men det var alla frågor. Så jag hoppas att ni vet lite mer om mitt jobb nu. Jag har i alla fall försökt. Ja. Vad har du försökt? Vad svara på? Ja, det var därför du fick vara med. Mm. Det var väl smart. Ja, det var väl jättebra. Så nu hoppas jag att ni fattar. Men jag hoppas att ni tittar om den här videon. Så klicka gärna på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och följ med. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv.